De här färgbilderna togs i Sverige sommaren 1939. Det återstod bara några veckor till andra världskrigets utbrott. Bilderna från badresan till Styrsö i Göteborgs skärgård är kanske tidstypiska. De berättar om idyllen Sverige. Men tidigare samma år hade kung Gustav den V varit i Berlin och dekorerat den nazistiske generalfältmarskalken Hermann Göring med storkorset av svärdsorden. Ungefär samtidigt skärpte Tyskland sin judepolitik. Bland annat fråntogs judarna rätten till medicinsk vård. De fick bara behandlas på särskilda kuranstalter där de skulle hållas åtskilda från så kallat ariska patienter. Idyllen i Sverige var alltså bara skenbar och det märktes bland annat vid landets gränser. Och det är bland det mest obehagliga som har skett att svenska regeringen via ambassaden i Berlin bad Auswärtiges Amt att de skulle sätta in ett J i de pass som tyska judar hade när de skulle resa ut och försökte komma till Sverige. Och det var liksom ändå en överenskommen signal att om det kom folk med tyska pass i vilka det fanns ett J intryckt så visste den svenska passpolisen att de skulle inte släppas in. Så man spelade helt enkelt samma spel som nazisterna när det gällde flyktingpolitik. Handelstidningens fönster i Göteborg den 1 september 1939. Den övervägande delen av det svenska folket kände avsky över Nazitysklands anfall på Polen. Men det fanns en kategori som avvek, de svenska nazisterna och fascisterna. De solidariserade sig med Tyskland och Hitler under hela det andra världskriget. Och den blågula naziflaggan, den smattrade i vinden för Tysklands seger. När Adolf Hitlers krigsmaskin bröt in i Polen visade dock ledaren för det största svenska nazistpartiet, Sven-Olof Lindahl, en viss taktisk försiktighet i sitt stöd för Tyskland. Den 2 september skrev han i ett internt brev till medlemmarna. Vi bara iakttaga hovsamhet och ansvarskänsla i utrikespolitiska uttalanden. Även om vi sympatiserar med tyskarna bör detta icke framhållas på ett sådant sätt att vår rörelses handlingsfrihet skadas. Hur kunde ni, för det gjorde ju Nysvenska rörelsen, ändå önska att axelmakterna och Hitler alltså skulle vinna andra världskriget? Av den enkla orsaken att vi brukar säga då att om tyskarna förlorar så kommer Europa delas mellan Sovjetunionen och Förenta staterna. Vore det bättre att Hitler vann kriget? Ja, det vore det, för det var Europa. Och Hitler kunde man balansera. Per Engdahl har varit politiskt aktiv i över 60 år och är en av de få av Hitlers svenska bundsförvanter som lever idag. Engdahl och hans meningsfränder ansåg tidigt att huvudkonflikten den stod mellan Stalins Sovjetunionen och Hitlers tredje riket. Detta trots att Hitlers krig i inledningsskedet främst riktade sig mot Polen, Frankrike och Storbritannien. Hur påverkade krigsutbrottet den svenska nationalsocialismen? Ja, dels så innebär den ju en naturlig nedgång i partiaktiviteterna. Dels på grund av inkallelse, men samtidigt också myndigheternas tryck ökar markant på mot de här grupperna tillsammans med mot kommunisterna. Dessutom så får man svårare att hålla ihop partiet. Partiet Lindholmarna till exempel, de sköttes i stort sett av pensionärer och kvinnor. Och sedan så är kommunikationerna mycket tydligt besvärliga. Och sedan den allmänna opinionen vänds ju mot dem. Den svenska regeringens politik gick ut på att försöka hålla landet utanför kriget. Folket fick ändå känna av allvarstiden genom det försämrade försörjningsläget. Det var ransonering, beredskap och hårda vintrar som pressade svenskarna. I dessa kristider behövde man inte vara uttalad nazist för att hoppas på Hitlers seger.
Ja, jag tror att det fanns alltså människor som trodde att om vi håller med Hitler så kan vi inkassera fördelar av detta när Hitlers världsherravälde är etablerat. Det tror jag, men det var nog taktiska. Men sen fanns det ju, majoriteten av svenska folket var ju oerhört starkt emot hela Hitler och nazismen och allt sammanhang. Därför att det var någonting främmande och de uppfattade det som väldigt ruskigt. Norra kyrkogården i Stockholm den 14 april förra året. På en gravsten finns en soldathjälm och på stenen står inhugget att han var den främste av dem alla. Under stenen vilar Gösta Hallberg Kula, av svenska nazister betraktad som stor martyr. Han var den första svensk som anmälde sig som frivillig till kriget i Finland och han blev den högst dekorerade svenska soldaten där. Han symboliserar de utav de gamla så att säga som gick ut i kriget och gick ut i kriget mot Sovjet, kommunismen, det heliga kriget. Och han stupade och hans karriär, så att säga, partikarriär var ju också ganska spektakulär. Sedan så var han en av förgrundsfigurerna för Sveaborgsorganisationen och han har en egen kamp, fick en egen kampavdelning uppkallad efter sig där. Och han har blivit en figur även för de unga att fira på ett rituellt sätt och att se upp det därför att han på något sätt symboliserar de ideal som de ser tillbaka på de gamla rörelserna som väsentliga. Hallberg Kula var inte bara soldat, han var också övertygad nazist och tillhörde den högsta partiledningen i Lindholms nazistparti. Bland annat var han propagandachef i Stockholm. När vi filmar detta är det på dagen 50 år sedan Hallberg Kula stupade i Finland. Varje år på hans dödsdag kommer en liten skara äldre herrar, också de finlandsfrivilliga, för att lägga en krans på graven. Ja, kära Gösta. Idag är det 50 år sedan du gav ditt unga liv för Finland. Vi minns dig som en god kamrat och soldat. Och vi kommer att hylla ditt minne så länge vi kan och så länge vi orkar. Och med vördnad och känsla lägger vi ner vår krans och tackar dig för du har gjort för Finland och Sverige. Tack Gösta. Vi kommer aldrig att glömma dig. Hur kände du honom? Sen ungdomsåren. Hur var Gösta Hallberg Kula? Han var en mycket fin person. Alltså. Han var, man får säga, så att han var nästan så han bad om ursäkt att han existerade. Försynt och fin och mycket trevlig. Hur kommer det sig att det är just honom som ni hyllar som eran, som symbol för de som stupade? Ja, alltså det vi förundra oss över honom, att han verkligen kunde vara en sån fantastisk människa och så orädd och säker även under svåra förhållanden. Men det finns också en helt annan bild av Hallberg Kula och det är inte bilden av en tystlåten hjältesoldat. Han var under hela 30-talet en av de mest offensiva nazisterna i Sverige. Han var till exempel med redan den 15 oktober 1932 och överföll Dramatens skådespelare när de uppförde pjäsen Guds gröna ängar. På grund av missnöje med pjäsen kastade nazisterna stenar, stinkbomber och ruttna tomater under pågående föreställning. Gösta Hallberg Kula, han började sin karriär som 16-åring, då gick han med i Sveriges fascistiska kamporganisation. Sedan så följde han Lindholmarna. Han var partipropagandachef i Stockholm. Han var mycket innovativ sådan. Och han var amanuens
till yrket. Och, men han var en så kallad aktivist och han hittade på massor av nya saker just inom propagandan. Men Hallberg Kula dog alltså i en bombkrater i Finland. Och kriget, det innebar att den svenska nazismen gick in i ett nytt utvecklingsskede. Det hade plötsligt blivit allvar. Det handlade om liv och död. Och den hurtiga kampglädjen började framstå som allt mer makaber. Den relativa framgångens tid var också över. Redan i valet 1938 hade NSAP-SSS, det vill säga Lindholmspartiet, gått tillbaka trots ivriga försök att ta röster från högern. Alla nazistpartierna tappade snabbt sympatisörer och speciellt besvärligt blev det för NSAP-SSS när Broderpartiet, National Samling under Quislings ledning i Norge, visade sig direkt landsförrädiskt i samband med ockupationen den 9 april 1940. Lindholm såg sig till och med tvungen att kritisera Quisling, om än i vaga ordalag och bara under en kort period. Det fanns till och med svenska nationalsocialister som påstår att de innerst inne tvivlade på Tysklands seger. Vi ville en seger för nazismen och dess förbundna Mussolini och Franco i Spanien. Men vi tvivlade redan från början då, 1939, på någon seger, att någon seger skulle komma under vår livstid. Ändå var du beredd att själv ge dig ut i kampen med vapen i hand? Ja, alltså förhållanden för anhängarna till nazisterna i Europa blev allt mer hårt trängda på alla hemfrontens sidor. Och även jag blev trängd på mitt håll vid det truppförband som jag tillhörde, där många soldater och rekryter fick reda på min politiska övertygelse. Så att jag beslöt därför att lämna Sverige på några år och söka frivillig tjänstgöring i Tyskland inom Waffen-SS. Den svenska nationalsocialismens idé och kultursyn gick bland annat ut på att skapa offervilliga medlemmar, beredda även på krigets fasor. Med hjälp av nordisk landsbygdsromantik och sundhetsideal skapade nazistiska konstnärer och författare under 30-talet många storvulna hjältepekoral. Det var ständiga hyllningar till de blånande bergen, de stora skogarna och de vajande åkerfältens kärva folk. Den svenska bonden förhärligades ständigt av nazisterna. Så hade de också starka fästen i många jordbruksbygder. Sjöbo i Skåne till exempel blev en riktig tummelplats för de svenska nazistledarna. När Furugårdspartiet lade ner sin verksamhet 1936, så om man ser på de bevarade medlemsmatriklarna, så kom en tiondel av södra distriktets medlemmar från Sjöbo ensamt. Var det så att de stora partiledarna på nationalsocialistsidan kom hit ner? Och ja, här fanns ju både Furugårdsavdelningar, Lindomsavdelningar och även SNF-avdelning, så att det var en av de ställena man talade på, en av de ställena man drev ganska mycket agitation. Hade du bondeförbundet så starkt här också? Ja, bondeförbundet var mycket starka här. Och vad stod de för i de här frågorna? De hade ju också delar av rasideologin på sitt partiprogram. De är de enda förutom nationalsocialisterna som hade det. Så det här med rasfrågorna, det har ständigt varit aktuellt i Sjöbo, åtminstone sedan 30-talet? Ja, det kan man väl säga att det har varit. Men om man ser då på den här frågan med ras-ideologi, rasigen, så fanns den ju även inom andra politiska partier vid den här tiden. Inom socialdemokratin, inom vänstern, inom högergrupper, alla hade det här. Men det är så att säga bondeförbundet och då nationalsocialisterna som drev det här i form av punkter på partiprogrammen. Allmogekulturen ville de svenska nazisterna gärna förknippas med, och högstämda dikter, det älskar de. Sven Lundehäll, nationalsocialist som lever på Ellös på Orust, deklamerar gärna ett exempel. Jag tror på landet, det forntids gamla, där runor ristades på hällar grå, att än en gång kunna samlas när livets stormar slå.
Jag tror på dem som ledde Sveriges öden med hårda viljor och mannamod och gick segrande i döden och göt för Sverige sitt blod. Det fanns en hård kärna svenska nazister som under kriget var beredda att offra allt, till och med livet, i kampen för sina idéer. De argumenterade häftigast av alla för att Sverige skulle delta i kriget på Finlands sida mot Sovjetunionen. 150 medlemmar i NSAP-SSS följde Hallberg Kulas exempel och anmälde sig omedelbart till den svenska frivilligbataljonen. Antalet steg under krigets gång till cirka 500. Även Lindholm själv anmälde sig, men ratades till sin stora förtrytelse. Överste Martin Ekström däremot, som varit ledare för nationalsocialistiska blocket, han fick en hög post inom frivilligbataljonen och hyllades som en hjälte långt utanför nazisternas egna led. Vårt artilleri avmarscherar, paraderar förbi överste Ekström, tredje gruppens chef, vår chef. Det är en chef det. Vi gillar honom högt och rent. När han är i Sverige säljer han bensin, sägs det. Ett är då säkert, eldfarlig har han alltid varit. Han har slagits i Persien. Han var med i finska frihetskriget och när han där hade gjort sitt med den äran drog han över till Estland och befriade Narva. Inte ensam förstås, fast vi gott skulle kunna tro det. Som ledare för nationalsocialistiska blocket hade överste Ekström många gånger uttalat sig för nazismens så kallade ledarskapsprincip. Vid ett möte i auditorium i Stockholm i januari 1934 hade han till exempel yttrat sig så här. Jag kommer att kräva obrottslig ordning och disciplin inom nationalsocialistiska blocket. Och kunde jag så skulle jag vilja stryka orden reträtt och defensiv ur blockets ordbok. Vi vill ju skapa en statsmakt mäktig att befria landet från de upplösningsfrön av vilka vi har sett den ena skörden mogna efter den andra utan att någon med kraft har stigit fram för att rycka bort ogräset. Det var i Finland många nationalsocialister såg chansen att bekämpa ogräset, det vill säga kommunismen. Lindholm, han talade ofta om det heliga kriget mot bolsjevismen. Och det var inte bara i frivilligkåren det fanns nazister på ledande militära befattningar. Det fanns det faktiskt på många ställen inom krigsmakten. Jag var inkallad 1941 bland annat och då hamnade jag i Umeå. Där I-20 och det var ett regemente som hade en regimentschef som var nazist helt enkelt. Han hette Rosenblad och han var aktieägare i den nazistiska tidningen Dagsposten. Och detta var alldeles offentligt bekräftat. Och det där, hans attityd var ju då väldigt pro-nazistisk och han höll tal framför truppen sittande på sin häst och sådär. Och det hela var lite showartat och det påverkade hans officerare i de lägre graderna då. Alltså översta majorer och löjtnanter och fänrikar, till och med furirer och sånt här blev då starkt påverkade av det här. Så att där fanns alltså en ganska kompakt sån här atmosfär. Som från befälets sida var pronazistisk. Från soldaternas sida var det motsatta eftersom de i stor utsträckning kom från Norrbotten och var ofta kommunistiska skogsarbetare. Så att det blev liksom en ideologisk clash. Den 3 augusti 1941 bildades organisationen Sveaborg på Hangöfronten i Finland. Det var 400 frivilliga inom NSAP-SSS som slöt sig samman. Och än idag samlas faktiskt de ännu levande Sveaborgsmännen 2 gånger om året. Organisationen försökte efterlikna den tyska elitarmén Waffen-SS. Och det odlades en krigsromantik och blodsmystik, precis som hos förebilden. För oss frontmän är det likgiltigt om kosten är riklig eller knapp. Om vi lever i värme eller köld. Om vi sover på hårda nattläger eller mjuka. Om vi färdas på gummihjul eller på stövelsulorna. Blott vi tjänar vår ledare och i det som vi skall. Hetsen mot judar och deras bundsförvanter avtog inte trots krigsutvecklingen. Karl-Adam Nykopp, chef för bildtidningen C, tilldelades titeln Månadens judelakej i tidningen Hammaren. Och priset, det var en judestjärna. Ja, jag kommer inte ihåg själva
den aktuella utnämningen så att säga. Men att de länge hade varit efter mig, det vet jag. Och det förekom ju i alla de här nazistiska tidningarna attacker och sådär. Och de var förargade över att tidningen C hade en så stor upplaga och att det fanns en massa artiklar som då gick hårt åt nazisterna och så vidare. Men det var väl det helt enkelt att de riktade sig mycket emot Bonniers, alltså, som hade då flera tidningar och tidskrifter. Kände du hotad någon gång? Ja, det gjorde jag väl nog. Alltså, inte bara genom såna här hotelser i form av insändare och telefonsamtal där de då förklarade hur jag skulle bli omhändertagen när de hade den fullständiga makten. Utan det var väl mera såna där ganska ruskiga saker som att i min bostad så dök det plötsligt upp såna här små vita kritsträckade trianglar som satt vid sidan av vissa dörrar. Och jag frågade då portvakten vad det där innebar. Jo, sa han, det är nassarna som går omkring och sätter de här märkena för att veta sen var de ska gå in när det smäller. Det nazistiska hotet drabbade andra än värre. Tusentals danska judar flydde över Öresund till Sverige. Om detta skrev den nazistiska tidningen Sveaborg i januari 1944 så här. Vid Helsingborg går det numera regelbunden turtrafik av båtar från Sverige som hämtar danska sabotörer och politiska mördare som funnit marken osäker. Dessa mordbrännare, bombattentatorer och lönnmördare som bragt hela Danmark i ett tillstånd av skräck och förvirring samt orsakat att landet förlorat sin förutvarande relativa självständighet är och dels högermän, dels kommunister. Det är en blandning av snobbar till miljonärssöner som hatar nationalsocialismen och dräggen i motsatt ända på samhället som hatar allt vad ordning och lag heter. När som helst kan dessa element få lust att fortsätta sin verksamhet i Sverige. Några av de mest offervilliga svenska nazisterna reste på olika vägar till Berlin. Det var de som tog fasta på SS-chefen Heinrich Himmlers slagord. Lydnad, renlighet, flit och offervilja. De gick in som frivilliga i tyska Waffen-SS och en av dem var Gustav Ekström. Hela tiden kände vi att vi kämpade mot världsjudendomens omfattande välde över Europa och andra världsdelar. Den saken hade vi klart för oss trots att vi var bara i 20-25 års åldern. Jag själv var omkring 25 år. Bland de som engagerade sig för rekryteringen i Sverige var för övrigt överste Martin Ekström, hjälten från frivilligkåren i Finland. I Tyskland fick svenskarna utbildning till elitsoldater och hyllades som frihetskämpar. SS, Pansardivision Viking och Schwedenkompani i SS-division Nordland blev de flesta svenskarnas hemvist. Där slogs de ihop med norska, danska och baltiska frivilliga och sattes in på tunga frontavsnitt på östfronten. Och hemma i Sverige hyllades de stupade av ledaren Lindholm med orden. Det drogo i österled. Det föll som vikingar och karoliner på sin post. Och skrev om i sitt unga blod, icke blott vårt partis, utan även Sveriges enda rakryggade utrikespolitik i denna mörka tid. Ja, det fanns olika värvningsbyråer. Man försökte värva folk, men ibland annonserade man sådana här halvskumma rubriker och försökte få folk intresserade. Och man rekryterade också mun till mun naturligtvis. Jag har hört att det till och med fanns en sån rekryteringsverksamhet på Orust av alla platser. Ja, det fanns det. Det fanns ett litet värvningskontor där på Orust. Vad tog de här blivande soldaterna vägen då? De flesta, de stack då över Norge, till Norge där de anmälde sig till de rekryteringskontor som fanns där. Journalbilder från östfronten. Det här är baltiska frivilliga i Waffen-SS. Många av de cirka 240 svenskar som tog värvning i Waffen-SS hade fostrats i Nordisk ungdom, Lindholm-nazisternas ungdomsorganisation. De svor SS-eden i konsekvens med den stenhårda övertygelse de fått där.
Nazismen skulle segra eller dö. De togs upp i det Waffen-SS som totalt inrymde 1 miljon man. De tillhörde en så kallad frontkamratgemenskap som enligt propagandan skulle smida samman unga germaner till obrottslig gemenskap som framtidens politiska soldater. När insåg du att spelet så att säga skulle vara förlorat för nationalsocialismen i Europa? Det var på aftonen den 21 juni 1941. Då meddelade högtalaren att Adolf Hitler hade förklarat krig emot Sovjetryssland. Då var mina första ord till mina kamrater: nu förlorar Tyskland kriget. Ändå fortsatte du? Ja. Vi var klara med att under dessa förhållanden kunde vi inte övergiva dessa tyskar som hade blivit, jag höll på att säga, förrådda utav sin ledare till krig mot Ryssland, som är Tysklands och var Tysklands öde. De mötte kriget när det var som grymmast, och det finns militära bedömare som menar att inga svenska soldater i modern tid har upplevt så hårda strider som de frivilliga i Waffen-SS. De var med och körde fast i den ryska vintern. De var med av den svåra reträtten från Sovjet. Cirka en tredjedel av de svenska SS-frivilliga dog på slagfälten. En del dekorerades högt för tapperhet i strid. Några kämpade in i det sista och deltog till och med i slutstriderna om Berlin. Andra lyckades fly i krigets virvar när de insåg att allt var förlorat. Bland dem var SS-underofficeren Ingemar Somberg, en av svenskarna som tillhörde NSAP-SSS och som svor SS-trohetsed mot Hitler. Där nere svor SS en speciell ed. De frivilliga i Waffen-SS som skrev 12-årskontrakt svor i stort sett samma ed. Vi som slogs mot ryssarna, vi svor en förkortad upplaga där det hette Das ich in Kampf gegen den Bolschewismus. Alltså det att jag bara i kamp mot bolschewismen skulle vara honom trogen. Det innebär att hade han angripit Sverige så hade vi varit lösta från den eden. Det där har aldrig framkommit riktigt. Ingemar Somberg bor i Junsele, Ådalen. Hans mor var tyska, och som ung pojke skickades han till Tyskland för att få mekanisk utbildning, det vill säga vapenmekanisk, i Waffen-SS. Men han blev frivillig på östfronten och deltog i många hårda strider i ett spaningskompani. När Hangöbataljonen upplöstes så fick vi en ordentlig, ska vi säga, skrälldus med soldater. Alla bra medaljerade utav Mannerheim och så vidare som kom ner. Till Tyskland? Och, till Tyskland. Och de blev mycket väl mottagna där givetvis. Dels hade de en, jag ska inte säga gedigen, men i varje fall en viss fronterfarenhet som ju vi och andra inte hade. Dels hade de ju visat att de stod på rätt sida, så att man behövde ju inte indoktrinera dem för någonting sådant. Förekom det någon indoktrinering inom Waffen-SS? Nej, det behövdes egentligen inte, utan om man säger, det talades ju om varför vi slogs. Det talades om den kommunistiska faran. Det talades om... Men talades inte också om det tusenåriga riket? Det är klart att i viss mån, men allt det där har man spett på med oerhört hårt efter kriget. Deltog de förbanden som du var med i någon gång i några aktioner mot civila eller mot judar? Aldrig. Fångarna vi tog, de som ville till fångläger och de som ville till Tyskland, de som inte ville stanna hos oss, de redan samma dag skeppades de tillbaka till, överlämnades till de bakre förbanden. Och märk väl, det var inte SS som tog hand om krigsfångarna, utan det var Wehrmacht. Du stötte aldrig på några övergrepp eller några... Aldrig.
SS-organisationen dömdes ju i Nürnberg för krigsförbrytelser och brott mot mänskligheten. Är allt det bara påhitt då? Det vet jag inte. Så men, när det gäller den lilla biten som jag har kunnat kontrollera, då stämmer inte detta med så i Nürnberg-rättegången. Och dessutom är det sjukt någonting när man inte i Tyskland exempelvis får diskutera. Ska man trycka en bok så måste man åka till Österrike och göra det. Varför förtigs allt detta? Varför finns det inte någonting i dina arkiv på Sveriges Radio och på TV om oss? Utan bara denna eviga förföljelse gentemot oss. Hur var officerarna i de förbanden du var? I samma bord här har min kompanichef från den tiden setat. Och vi har diskuterat detta. Jag har en hel rad av kamrater som hade poster så att säga i detta. Och största delen av dem är toppenmänniskor, som människor betraktat, alltså som speciellt den kompanichef jag hade, han dog tyvärr för något år sedan, han hette Siegfried Lorenz, han var chef för ett spaningskompani och jag tjänstgjorde under honom, och det var den första människa, den första chef jag har mött i mitt liv som jag verkligen var beredd att dö för. Sen är det en sak till som irriterar mig, och det är detta att man får alltid höra att alla de där som slogs där nere, det var en samling kriminella och äventyrare och så vidare. Så är odugliga de. Hur var det då? Ja, det var i stort sett tvärsom. Jag har tittat på, gått igenom listan för de här och tittat. Två är läkare, gynekologer. En arbetar till och med åt hovet. Vi har någon vid Sveriges Radio TV. Vi har folk som är reklamchefer för ett stort bryggeri. Men de måste vara pensionärer nu? Ja, de har hoppat av från sina respektive jobb. Många finns bosatta i Spanien, i Argentina och så vidare. Har de hållit kvar vid sina nationalsocialistiska idéer? Ja, vad menar du med nationalsocialistiska idéer? När du säger national, får jag ge dig en rak fråga. Är nationalsocialismen, placerar du dem på högersidan eller på vänstersidan i den politiska skalan? På högersidan. Ja, då gör du det felet som många andra gör. Du är så att säga klar över precis vad propagandan säger. Nationalsocialismen var ett socialistiskt parti och hör hemma på vänstersidan. Och det är möjligt att de är vänstersocialister fortfarande, många av dem som var ute. Många såg ju förfallet i Ryssland och blev ju väldigt oroliga för vad som kommer att hända. Tror du att de tycker att de har fått lite rätt nu när Sovjetunionen har fallit och saker och ting har förändrats? Ja, men snälla, det är ju precis vad vi kämpade för. Få bort ryssarna som faromoment. Få ett enat Europa. Få skaka om kapitalismen ordentligt. Den så kallade marknaden. Jag vet inte hur man kommer att leva så länge. Men det var väl men den parlamentariska demokratin, till och med den är ju på fallrepet nu. Tror du det? Ja, den måste på ett eller annat sätt ersättas med någon annan typ av folkvälde. Precis som den nazistiska regimen i Berlin vägrade många svenska nationalsocialister länge att se sanningen i ögonen i krigets slutskede. Det vill säga att nationalsocialismen skulle tvingas till villkorslös kapitulation.
Ofta beskrev den svenska nazistiska pressen krigsläget helt verklighetsfrämmande och talade om tillfälliga reträtter, samtidigt som de allierade obevekligt malde ner Hitlers så kallade oövervinnliga krigsmakt till lands, till sjöss och i luften. Det har ofta sagts att även den svenska nationalsocialismen gick under i och med Hitlers undergång i bunker 1945. Är det så? Nej, det är det inte. Vad hände då efter kriget med dem? Ja, naturligtvis innebär krigsslutet att de går under jorden delvis, men ganska snabbt så repar de sig igen. Lindongruppen, som är då den enda som överlevde kriget, förutom Sveriges nationalförbund, men de är inga klart uttalade nationalsocialister, lägger inte ner sin verksamhet förrän 1950. Också så att Lindonmanna faktiskt har ett visst uppsving kring 48 i samband med att med ny antisemitisk våg bland annat sveper över Europa. Parallellt med att de allierade krossade Hitlers tredje rike nere i Europa fortsatte de svenska nazisterna sin envisa kamp mot att Sverige skulle släppa in judiska flyktingar. Kampanjen, som gick under parollen Mota Moses i grind, pågick faktiskt ända fram till 1945. Och i Svearborgstidningen kunde man så sent som den 14 juni 1944 läsa att de svenska frivilliga i Waffen-SS kände stor segervisshet och att svårigheterna med bombanfallen snart skulle vara övervunna. Mot slutet, omkring 1950, då hade det droppat av så många så det var i stort sett bara Sven-Olof Lindholm själv kvar. Så jag begrepp mycket väl att det var ju en omöjlig framtid. Det förstod jag redan när jag gick med, men jag tycker idéerna måste man arbeta för. Tycker du det fortfarande än idag? Det gör jag, och jag arbetar också idag. Vad gör du idag då? Ja, efter förmåga så försöker jag, jag är inte alls medlem på något vis, men jag skickar bidrag och så ibland till Sverigedemokraterna. Nu finns det en hel flora av grupper. I Tyskland till exempel finns det 160 olika nationella grupper. Och i Sverige ska, tror jag, vi rör oss med över 10, kanske 20 olika. Så där finns att välja på. Tror du att det finns en framtid för den här typen av rörelser i Sverige? Eller kommer det vara sekter i framtiden också? Ja, den regim vi har nu kan inte fortsätta, det tror jag inte. Något annat ska komma, det tror jag. Och hur det ser ut, det har ingen människa en aning om. Men jag ska hjälpa till så gott jag kan. Och få väck de som nu sitter i riksdagen, utan undantag, allihop. I maj 1945 jublade människor i hela världen. Så här såg det till exempel ut i Göteborg, den stad där nationalsocialisterna 11 år tidigare fått nästan 6% av rösterna i kommunalvalet. Men nu var Hitlers så kallade tusenårsrike besegrat till det oerhörda priset av 55 miljoner döda. Även de svenska nazisterna var i praktiken reducerade till noll i politiskt avseende. Jag träffade partiledare Lindholm efteråt, någon månad efter krigsslutet. Någon gång i juni 45 var det. Och han var mycket lugn och sansad och målmedveten och sa att vi måste nu inse de ändrade förhållandena och vi måste hålla ut så gott det går. Kanske randas det bättre tider efterhand. Många medlemmar hade flytt partiet, men det fanns en kärna kvar inom NSAP-SSS som ingenting lärt och ingenting förändrat. Så här skrev Sven-Olof Lindholm i tidningen Den Svenske efter Hitlers död i bunkern 1945. En gång ska det bli klarhet över den mannens liv, och de andliga dvärgar som idag tävlar om att bespotta hans minne ska snart glömmas. Men Hitler glömmes aldrig. Ty han var alla tiders största socialist och nationalist. Anser du att nationalsocialismen lämnade något idéarv efter sig när den då krossades efter kriget? Ja, uppenbarligen så finns det ju det med, så dyker det upp igen, va. Man kan säga att många trodde att det var slut
att man skulle kunna radera ut detta, men det fanns inte bara människor som levde vidare med föreställningar, utan det fanns ju fullt av dokument och böcker och symboler och allt detta som kunde livas upp igen och som har återupplivats gång på gång med större och mindre framgång. Inte bara i Tyskland utan på många olika håll. Sven-Olof Lindholm själv insåg till slut att nationalsocialismen knappast var en väg till lycka för folket. De få gånger han framträtt efter 1950, då partiet upplöstes, har han ändå alltid försökt hävda att NSAP-SSS inte alls var som det tyska partiet. Och beviset, det skulle vara bland annat att han kritiserade tyskarnas ockupation av Danmark och Norge. Men det var ju på modet då, ni vet, det var Mussolini, det var Italien. Det var inte... Det låg i tidsandan, alltså. Men då var vi ju väldigt kaxiga. Och då skulle ju heta att vi skulle gripa makten. Det var ju mera romantik i högsta grad. Bröt du med Quisling och Fritz Clausen? Ja, vi bröt med både Quisling och Clausen efter sen invasionen kom då i de här länderna. Man har ju sagt det att om Sverige hade blivit ockuperat så hade det säkert funnits någon svensk nazist eller fascistledare som hade varit villig att ställa upp på det sätt som Quisling gjorde. Vem tror du i Sverige hade varit villig att göra det? De hade nog varit att hämta ganska högt upp på skalan. Men inte hos oss, det garanterar jag för. Jag skulle, om tyskarna hade ockuperat Sverige så skulle jag väl antagligen åkt till koncentrationsläger också. Varför tror du det? Av opposition. Du kan inte rösta på nationalsocialisterna idag. Vad röstar du Nej, på det kan jag inte göra. Vad röstar du på VPK. Idag? Men inga efterhandsuttalanden av Lindholm eller andra ledande svenska nazister kan undanröja fakta. Och fakta är att inte ens krigsslutets definitiva avslöjande om förintelsen fick de svenska nationalsocialisterna att ändra sin attityd. Tvärtom, undanflykter och förnekande av massutrotningen i bland annat Auschwitz blev en väsentlig del av deras efterkrigspropaganda. När NSAP-SSS publicerade sitt sista partiprogram 1948 fanns de rasideologiska ståndpunkterna kvar, helt oförändrade. Även Per Engdahls tidning Vägen framåt, som alltid förnekat sin nazism, hyllade Hitler med följande ord vid krigsslutet. Hans liv var kamp och fara och strid för en helig idé. Men så var också hans tro och offervilja brinnande, långt utöver mänskliga begrepp. Den store nationalisten är död, men den eld han tände i tappra mäns och kvinnors bröst kan ingen mänsklig makt släcka. Vi har ställt en speciellt viktig fråga till många äldre nationalsocialister och de närstående. Den lyder, hur ser ni idag på att nazismen utrotade 6 miljoner civila judar? De allra flesta tillfrågade vill inte medverka öppet i tv, men några svar fick vi. Det är klart att får man bevis för att det har varit så, va? Då finner jag det avskyvärt. Vilket folk som än utrotas. Men finns det inte bevis för det? Nu diskuterade hon ju väldigt om detta. Och är det sant som sagt så tar jag fullständigt avstånd ifrån sådana handlingar. Varifrån kommer alla dessa judar som finns runt om i världen om de utrotar allihop? Nej, inte alla, men 6 miljoner ja, av 11. Det är klart att historikerna är ju rädda om sina jobb. De såg hur det gick för Forison. Och siffran 6 miljoner har ju en viss betydelse därför att den ligger till grund för skadeståndsanspråk. Dessutom så ska jag be för understryka i det sammanhanget att den svenska regeringen, alltså era partier,
De utvisade till Tyskland varje flykting som kom med J-stämplat i passet. Jude. Med möjligheter vidarebefordran i vet vart. Sen era partier har det på sitt samvete ska ni sannolikt inte moralisera över oss. Det var ingen vettig människa som trodde om någonting om dessa koncentrationsläger. Utan vi förstod alla att det var krigspropaganda. Det hade börjat redan under och före kriget och fortsatte efter kriget. Så varje vettig människa ställde sig mycket tvivlande till dessa skräckhistorier. Du tror inte på dem fortfarande? Det var den bästa frågan. Alltså, det kan man fråga. Ja, vad skulle jag vilja säga? Varje land har sina skräckhistorier. Ingen människa är felfri. Så att vi alla är lika goda kålsupare, kan jag säga. Ja, det finns de som förnekar eller reser frågetecken om detta som hände här verkligen har hänt. Likväl ligger Auschwitz och Birkenau där det ligger, än idag. Och det finns vittnesmål. Ett är kommandantens egen självbiografi. En kvinna pekade på sina fyra barn som snällt fattat varandras händer och viskade till mig. Hur kan ni bara? Hur kan ni ta livet av dessa vackra, snälla barn? En gammal man väste en gång medan han gick förbi mig. Detta massmord på judarna kommer Tyskland en gång få sota för. Hans ögon glödde av hat när han modigt gick in i gaskammaren. SS-ledare på besök frågade mig: är det nödvändigt att hundratusentals kvinnor och barn måste utrotas? Och jag, som otaliga gånger ställt samma fråga i mitt innersta, måste tala om att denna förintelse av judendomen var nödvändig för att för all framtid befria Tyskland och dess efterkommande från våra värsta fiender. Jag brukade svara att mänskliga känslor måste tvingas till tystnad inför den järnhårda konsekvens med vilken vi måste verkställa Führerns order. Så jag kom till Auschwitz den 15 februari 1941. Vi har varit 4 år i läge. Och på morgonen kom SS-män. Officerare, vad det var om sin, sa de att vi skulle... Ja, för natten var det var en lång barack, så på den ena sidan var det män som låg i såna träprisar, ja. Och på den andra sidan låg vi. Och nästa dag när han kom, de SS-män kom, då sa de att vi skulle ställa alla upp mitt på denna barackgolvet. Och han sa höger och vänster. Och de som gick till höger, de blir vid liv. Och de som gick till vänster har vi aldrig träffat. Och sen... Var det så att de som var yngst och starkast, de ja. Kom till höger? Ja. Och de andra? Ja, som var äldre, som var bleka och så sjukliga ut. Eller... Jag vet inte vad det beror på. Ni kom från en polsk familj. Hur många var ni i familjen? Jag hade 6 syskon. 6 syskon, mor och far, när kriget kom. Och mina syskon, alla var gifta utan jag, för jag var yngst. Så mina syskon hade småbarn och ingen överlevde. Inget av syskonen? Ingen av syskonen överlevde. Och inte mor och far? Nej, de kom senare till Auschwitz än jag. När de tog mig från Rasia så har jag inte träffat mina föräldrar mera. Och ni vet att de tillhörde de som omkom i Auschwitz? Ja. Berätta hur de gjorde med barnen. Ja, de ville ta barnen ifrån föräldrarna när transporterna kom. Ville de ta barn från föräldrar med föräldrar? Vilken mamma vill dela sig från sitt barn? Ja, det fick de gå föräldrar tillsammans med barnen i gaskammer.
de som inte ville lämna barn ifrån sig. Hur gjorde de med de barn som lämnades ifrån sig? De slängde dem i, när det var full i gaskammen. Sen har de slängt dem i dikion. Jag vet inte om det var eld eller vad det kalk eller vad det var i denna dike. Livande. Det här såg ni själv? Jag har sett det. Det här var någonting ni upplevde? Ja, i Auschwitz. Ingen vet säkert hur många som totalt dog i Auschwitz-Birkenau under åren 1941 till och med 1944. Uppgifterna varierar mellan 1,5 miljon och drygt 4 miljoner. De allra flesta var civila med judiskt påbrå. Auschwitz var det största förintelselägret, nationalsocialismens mönsteranläggning för den så kallade slutliga lösningen på judeproblemet. Ingen historiker av facket förnekar att det var en massutrotning, industriellt planerad och genomförd. Och även om de svenska nazisterna och fascisterna aldrig direkt besudlade sina egna händer med judarnas blod, så gav svenska nazister ändå sin mannakraft och sitt djupaste engagemang för att ge nazismens ideologi legitimitet i Sverige. Och den ideologin proklamerade ständigt att juden var den lägsta av alla raser och orsaken till all världens ondska. En helt vanlig pensionär i Göteborg vinter 1992-93. En helt vanlig judisk pensionär och förmodligen en av de nu levande som upplevt mest av tyskarnas koncentrationsläger under kriget. Bara 15 år gammal arresterades han i sin hemstad Krakow och tvingades sen slavarbeta åt SS Totenkopf i 6 år. Det var SS Totenkopf, dödskalleförbanden, som bland annat byggde och underhöll förintelselägren. Han var med och utförde arbete på 24 tyska koncentrationsläger i både Polen och Tyskland. Bland annat var han i Auschwitz och Bergen-Belsen. Efter räddningen till Sverige 1945 har han 2 gånger rest tillbaka och framträtt som vittne mot krigsförbrytare. En gång i Hamburg och en gång i Hannover. När de kom ner från vagnarna så med en gång kvinnorna från ena sidan, män från andra sidan. Och de fick inte röra sin bagage. Varenda en hade en väska och kanske de hade sina smycken och sina grejer. De var väldigt fina, det var fin folk om man sett det var. Det var ingen av fattig folk som har kommit till. Och sen var det precis gå på skrik, den och den. Det var fruktansvärt. Vad har du för erfarenheter från det här lägret, Auschwitz? Ja, det var den, det lägret, det är här som vi har byggt en järnvägen från. Där in till Birkenau. Du har varit med och byggt järnvägen från Auschwitz-lägret till Birkenau? Nej, från Auschwitz-lägret till Birkenau, det är riktigt. Det låg vi i spår, låg vi där. Vad var era arbetsuppgifter där? Nej, det var bara att lägga spår, våra rallare. Visste ni vad som pågick i de här lägren då? Jag visste, vi har sett dagligen detta här. Såg du såna här scener? Det är jag som har släppt dem. Släpp i Bergen, det sista det. Det var det sista. I Bergen-Belsen? I Bergen. Vi kom i Bergen-Belsen på natten, dagen efter, och vi var arbetskommando. Vi var ingen på 4 man. De var lite äldre än jag. Så de har alltid sagt, Matsus, ta det backet. Du ska överleva. Och kom ihåg det, att berätta. Eller kontakta våra familjer. Det är svårt än idag att prata om det här. Det är väldigt svårt. Hur reagerar du när du ser unga nynazister i Sverige idag ställa sig upp och säga att förintelsen det är bara lögn eller överdrifter? Det är fruktansvärt.
Jag vet inte vad de har fått ifrån det. Man vet inte, man kan inte tro. Du såg det med egna ögon. Det. Så jag, det som man kunde skriva en hel bibel om detta. Nu paraderar nazister åter öppet på gatorna i Sverige. Med sin glödande rasism, sin trosvisshet, sin führerkult och sin så kallade svenskhet. Nu som då hävdar de att så kallade undermåliga raser ska rensas ut. Nu som då är deras innersta budskap att den starke ska härska över den svage. Vi bad en av dem som tvingades fly för nazismen redan på 30-talet och som framträtt i den här programserien att kommentera nynazisternas framträdande på öppen gata. Det är kanske 3% av alla icke-älskade, misshandlade, slagna, icke-sedda barn som far så illa att de blir fascister eller nazister eller att de mördar och slår ihjäl. Resten klarar sig ganska bra. Och det är det stora hoppet. Thank you.